Om man har problem att sova så är det viktigt att se till att man inte gör massa andra saker i sängen än det som den är till för, nämligen att sova och kanske ligga. Hej Anna! Hej! Varför är det så viktigt med sömn? Det är en av våra viktigaste former för återhämtning faktiskt. När vi sover så fräschar vi upp immunförsvaret så att vi håller oss friska länge. Sömnen är också jätteviktig för minnesfunktionerna. Så vi sorterar minnen och sorterar bort minnen också på natten. IKEA har gjort en stor undersökning om sömn. Vad har vi lärt oss av den? Den visar att komfort och temperatur är det som de flesta tycker är allra viktigast. Valet av kudde kommer allra först, men också vilken temperatur man har i rummet, vilket täcke man har och vilken madrass man har. Varför har vi så svårt för att sova? Jag skulle säga att en stor bov i det här dramat är faktiskt hur vi har det på dagen. Om vi har mycket omkring oss, om vi är stressade, om vi är oroliga för saker, så kommer det påverka hur lätt vi har att somna och även behålla sömnen på natten. Vissa somnar ju bra, men kanske vaknar framåt småtimmarna istället. Vad beror det på? Ja, men det beror på att den mesta djupsömnen som vi har, den sker under sömnens första timmar. Så fram på de där små timmarna, då sover vi lite ytligare. Och det kan göra det svårare också att somna om. Att en del vaknar upp och ligger där och börjar spinna igång. Och det kan vara väldigt, väldigt frustrerande och jobbigt. Men en sak som är skönt att känna till då är ju att den viktigaste återhämtningen, den sker under djupsömnen. Min partner, han snarkar jättemycket och jag håller på att bli helt galen. Vad ska vi göra för att slippa ha separata sovrum? Ja, men ett tips kan ju vara att inte ha helt separata sovrum, men faktiskt ha ett sorts litet akutrum eller en extra sängplats någonstans. Då kan man ju gå och lägga sig ihop, man kan prata, man kan kyssas, man kan läsa bok bredvid varandra. Men sen när det är dags att släcka lampan så kanske en ändå ska pinna iväg till akutrummet. Ibland känns sömn som en hel vetenskap. Måste det vara så komplicerat? Ja, men om vi tar det från ett heminredningsperspektiv till att börja med, så finns det 6 olika områden i sitt sovrum som man kan se över. Och dessa är till att börja med komforten, det är temperaturen, det är ljuset, eller rättare sagt mörkret, det är ljud, det är bra luftkvalitet och sen är det faktiskt också om man har det organiserat runt omkring sig. Allt detta påverkar om man sover bättre. Min mamma berättade till mig att man ska byta bäddmadrass varje 5:e år. Är det sant? Ja, vad tänker vi kring det? Först och främst tänker vi att man mår alltid rätt. Men kanske inte riktigt i det här fallet. En bäddmadrass håller faktiskt mycket längre än så. Framförallt om man tar hand om den på rätt sätt. Mitt tips skulle istället vara investera i ett madrassskydd. Och så kan man tvätta det ofta. Så håller den längre. Sidosovare. Kallt i rummet, varmt under täcket. Naken. Definitivt snus. En gång, gärna 2. Mjuk. Tjockt. Om man vill somna lättare, vad kan man tänka på då? Ja, då ska man framför allt tänka på att ge sig själv lite tid att komma ner i varv innan man somnar. Alltså kanske inte frenetiskt sitta på surfplattor och telefoner och sociala medier, utan snarare vad kan hjälpa mig att varva ner? Släcka ner lite musik, läsa en bok eller så. Har du några tips för att kunna sova bättre? Ja, det har jag. Dels så är det viktigt med rutiner om vi har det trassligt med sömnen på natten. Alltså att gå upp ungefär samma tid på morgonen och gå och lägga sig ungefär samma tid. Det kan kännas tråkigt, men det är jätteviktigt för sömntryck och dygnsrytm och det kommer hjälpa till. Och sen motion, det vet vi alla. Fysisk aktivitet är jätteviktigt. Liksom socialt umgänge, också kan vi se i studier, hjälper till med nattsömnen. Så att ägna sig åt det en stund varje dag är också bra. Om man delar sovrum med någon och har olika behov, vad kan man göra då?
Ja, men det kan ju vara lite trixigt och en del kompromisser kan ju behövas. Men just när det gäller sängkomforten är det ju faktiskt ganska enkelt att få det precis som man vill, eftersom man kan ha olika madrasser, olika täcken, olika kuddar, till och med olika material på lakan. Så att där skulle jag vilja påstå att där kan man faktiskt få det precis som man själv vill. Ibland när jag försöker sova så räknar jag får, men det funkar inte så bra. Har ni något annat bra tips för vad jag kan räkna? Ja, men här har jag faktiskt ett helt annat tips som jag brukar testa när jag inte kan sova. Då ligger jag och fantiserar över hur det känns att somna på ett ställe där det är riktigt obekvämt. Till exempel om man kampar på ett liggunderlag och underlaget är riktigt oskönt och det är svårt att somna. Och sen brukar jag gå över och tänka på, gud vad skön den här sängen är. Och så slappnar jag av och där brukar jag kunna somna. Okej, nu är det snart dags att gå upp ur sängen. Men först, vilka är Ikeas bästa tips för att kunna sova bättre? Vi har lärt oss att det finns 6 olika områden man kan se över i sitt sovrum. Men om vi ska hålla det väldigt enkelt så är det faktiskt ändå komfort och temperatur som de allra flesta tycker gör störst skillnad. Och vi kan till och med göra det så enkelt som varför inte bara börja med att köpa en ny kudde. Hoppas att ni har fått lite tips och idéer som kan förbättra er sömn. Sov gott!